Välkomna tillbaka till Entré Fantasy. Det här är inför omgång 21. Vi är, som jag lovade, fyra stycken i studion. En härlig men oväntad skara. Lelle, inte en konstant snäcke, en konstant. Ja. Välkommen. Nej, kul att vara här som vanligt. Mm, fint. Lelle, ett tag sedan. Ett tag sedan, men jag har följt dig på distans från den skånska rivieran här under sommaren. Fint. Hur har spelet gått då? Nej, så där. Jag flyter med. Jag gick bort mig lite, känner jag, i allt Europaspel här och i spela för safe på lag som inte var med och inte riktigt fått den utdelning jag hade hoppats på. Men jag flyter med. Mm. Flyter med, det är lite halvtrist. Mm. Ja. Det är det. Ja, men jag har ju dock två chips kvar här som jag ska dra. Fint. Och Gustav Calderon tillbaka. Det var ännu längre sedan. Hur är läget med dig? Jo, det är bra. Mm. Tack. Kul att vara tillbaka. Det var ett tag sedan, som sagt. Hur har säsongen gått? Så här, ja, men ja, lite segare sommar, men nu behöver man trumma igång lite i höst här igen. Så. Mm. På uppgång i alla fall. Som IFK Norrköping. Mm. Ja, exakt. Vi följs åt. Ja, fint. Har du fått lägga ner ännu mer tid nu när Europa har liksom stört oss? Ja, men så blir det ju lite. Man får ju tänka både en och två gånger extra på vad man ska göra, och det blir ju lite mer långsiktigt också. Samtidigt som det dyker ju upp saker lite och spelare säljs och det, ja, lite sådär som det brukar vara, så att man får hålla ett extra öga. Har du en plan för dubblar i 22 och blankar i 24? Ja, men jag tror det i alla fall. Mm. Sen så får man väl se om det är en bra eller dålig plan, det vet man ju aldrig på förhand. Det har man lärt sig inom åren, men just nu känns det ganska bra i alla fall. Fint! Vad har vi sett i veckan då, Snäcke? Vi såg AIK-BP först och främst. Det var väl en okej match från båda lagen. Men AIK har börjat vinna de matcherna även när man inte sprudlar. Vilket är kul, tycker jag i alla fall. Jag såg Hammarby Guys. Apropå sprudlar. Exakt. den matchen. Fula Guys. Ja, men den var ju bra. Hyfsat bra i alla fall, förutom Besara-binden. Men jag sitter ju alltid och är orolig för vad Torres ska göra. Eftersom jag inte har honom. Så det var nästan skönare att han inte gjorde något än att jag fick träff på Besara-binden. Så ja, främst de två matcherna. Sen pratade vi lite i förra veckan om Inossa och BK Häckens match. Och där blev det inte heller någon fart. Det känns som att det är väldigt få som har träffat kapten den här veckan. Ja, faktiskt. Men det är klurigt med kaptensvalet just nu, känns det som. Och då blir det väl att många går på det säkra valet. Men nej, det blev väl inte som man hoppats på. Jag sa ju till 95% att det blir Inossa och 5% vann. För när Malmöälvorna kom ut och jag kände att det var Kalmar och Botheim ändå kom till start och lade den där. Och så jag är i mål tidigt som satan och då kände jag, det är nu det vänder det här. Jag tänker, han gör ju inte ett mål innan 10:e minuten och sen inget mer liksom. Så blev det ju tyvärr, men det är en bra bindel träff. Jämfört med de flesta. Absolut. Nej, men så det var fint. Sen givetvis var på Tele 2. Var ju en grisig match. Guys har ju fått epitetet grisar nu. Och de spelar ju grisigt. Det känns som att vi ska inte göra det här fantasyprogrammet till en diskussion om den. Vi har väldigt mycket att säga om det också. Men det var en kul match från vår kortsida i alla fall. Eftersom att man åker till ett formstarkt Hammarby på Tele 2. Snor poäng. Gör dem lite frustrerade. Det här lite. ja. Jag fick hålla mig undan från Twitter på kvällen. Och Blomman, eller? Nej, men Blomman, jag hade en rimlig konversation. Mm. Jag är ganska snabbt över till liksom till smällen mellan Skoglund och Celik. Och liksom hur dåligt hanterat det var. Mm. Och sen tror jag vi båda har så pass mycket respekt för varandra att vi vet att någon timma efter så glirar vi inte varandra. Nej. Och han har ju också på något sätt varit ledig både igår och idag. Så det känns väldigt taktiskt av honom. Ja. Jag var inne och gav han en känga för Bayern ställ. Och då högg han ju direkt. Ja, nej, men det var lite tidigt. Nej, det var lite tidigt. Men absolut, det ska han väl kunna ta. Jag är långrandig. Ibland så blir jag det. Men vi tar en titt på våra lag. Vi kan börja med Lelles. 51 pinnar. Kapten Besara som så många andra. Ja. Inte så mycket som står ut här, va? Nej, det var ju inte det. Jag tror jag har haft Besara tre matcher i rad nu. Och hoppats att det ska smälla. Och det har inte gjort det riktigt. Fast jag har haft Torre också. Så att det är ju där man hade behövt träffa för att sticka ut. Botheim var väl kul. Boda på bänken.
sög. Ja, jag gick in och tittade på ditt lag. Ja. Men han utgick ju typ halvskadad matchen innan och jag hade inget informationen där riktigt. Ja, det var något... han spelade inte cupmatchen heller. Nej, precis. Så att den var väl ändå rimlig. Mm. Ja, Stålen var väl avstängd också här för mig. Så att, det var väl... Jag sparar lite byte nu också till kommande dubbelomgång. Mm. Jag har ju inget frikort kvar utan jag måste... Så jag har två byten nu till den här och ska väl försöka få in lite Malmö och Häcken och sådär. Så vi får se vad det blir av. Ja, du har två Malmö, en Djurgården, ingen Häcken, ingen Elfsborg. Nej, jag sitter lite knepigt till. Du har lite att göra. Ja, men jag är trygg med Bayern-spelarna. Jag tror ändå att de kommer bara fortsätta de där tre, plocka poäng. Och sen så känns det bra att ha lite Sirius också. Jag tror att Sirius är bra. Billiga spelare under hösten. De kommer, de har ju fått behålla hela laget och verkar inte sälja någonting heller. Så jag tror att man kan nog spana lite på Sirius också. Mm. Ja, vi tar upp Snäckes lag som alltid tar mest poäng. Jag var ju hyfsat nöjd med mina. Och sen, det skiljer ju knappt någonting på oss. Men man går alltid in på ditt lag efter och ser att det är alltid lite mer. Ja, men det är kul att höra. Jag går in bytesfritt i omgången. Jag tänkte... Först och främst att jag kände att det behöver inte göra speciellt mycket med laget inför den här omgången. Men även med kommande dubbel- och blankomgångar i åtanke. Mm. Det var lite, jag stod i valet och kvalet vem jag skulle starta av Adam Jakobsen och Jalal Abdullahi. Men fick lite feeling på att Abdullahi inte kommer starta. Eftersom han spelade 90 mot Molde i veckan. Och det blev ju rätt för att han hoppade in och spelade kvart 20 minuter bara. Nu gjorde inte Jakobsen jättemycket, men det var även Hugo Bolin med i den ekvationen lite grann också. Mm. Och där fick vi ju träff i alla fall. Mm. Så det var skönt att få det beslutet rätt. Annars är det väl en bra omgång. Ja, alltså det är en omgång där de sämsta och de bästa inte skiljer sig så mycket. Exakt. Men 56 är ändå, jag skulle tro att det är en bra bit över average, alltså sett till. Hur små de här poängen var den här omgången. Ja, vi får lite små träffar här och där. Modesto assist och det är Straud assist. Mm. Så att det är väl de som gör att jag är några poäng över i alla fall. Mm. Modesto utbytt nu eller? Nej, inte ännu. Nej. Men det lär väl bli så. Mm. Och det kan väl vara läge för det nu med dubbelomgångar ändå. Mm. Att plocka ut honom. För det verkar väl som att han försvinner rätt snart. Ja, vi ska kolla på mitt lag lite snabbt, sen ska vi gå igenom förutsättningarna inför de här dubbelomgångarna, för nu är det ju bara en omgång och sen är det dubbel, men ja, en poäng mindre än Snäcke. Jag sitter kvar på Beidou, det gör inte alla, där får man träff. Jag fick feeling för Botheim, det ska man väl ändå ha, jag vet inte. Annars är det ett ganska så standard uppsättning känns det som. Kunde ha fått mer träff här nästan. Ja, det håller jag med om. Alltså Lundgren är ju... Exakt. Sen är det ju många som sitter där. Men det är inte långt ifrån att bli mer. Och bara det här med att Botheim gör mål så tidigt. Och man har satt kaptenen där och vet att det är nog väldigt få andra av ens konkurrenter som har gjort. Och så ändå går det inte hela vägen. Men lite nog om det, för det är så likt alla andra. Kadron, hur likt är de här tre lagen dina och din poängskörd? Ja, nej, men det är ju ganska likt på många sätt. 51 poäng fick jag också, precis som Lelle. Det är ju lite tunnsått på sina håll. Mycket treor och några fyror och sådär. Vindel på Besarra. Ja, precis. Ja. I brist på annat lite. Ja. Det är ju, har ju blivit lite så när Nanasi är borta som... Ja, känns som att det har varit det självklara valet i stort sett varje omgång. Och det är ju kul att det sprids ut lite mer såklart. Men Besara är väl liksom det givna valet man går på. Men lite träff på Botheim och på Bolin. Och ja, men någon fyra på Tonander i mål där. Och lite sådär. Så att en helt okej omgång i alla fall. Sett till hur... Ja, att det inte hände så mycket på sina håll. De här fyrpoängarna ska inte underskattas. Nej. De tar verkligen. Man ju ganska ofta faktiskt. Det är ganska ofta i fantasy allsvenskan, alltså en medelmåttig omgång är på 45 poäng. Mm. Då är 4 poäng per spelare. Ja. Alltså, det är ju vad det är. Alltså. Gustav Lundgren är ju 4 poäng. Han är 4 poäng. Han ser ut som en 4 poäng. Och han är underskattad. Mm. Men du var inne på Nanasi där. Jag minns ju början av säsongen. Jag tror... Du bindar väl honom kanske 8 första omgångarna? Ja, ännu mer, tror jag.
Och det gick ju bra. Ja, det var ju en vinnande koncept ändå. Nej, men det får vi säga. Det är ju lite kul ändå i slutet. Ja. Att det inte är så längre. Jag tänker att vi ska ta oss an det här. Vi pratade för några veckor sedan om att inför förra dubbelomgången, då började vi snacka om den 6 omgångar för tidigt. Mm. Nu är det ju en omgång innan. Och då är det ju väldigt lägligt. Mm. Eftersom att folk sparar byten. Och ska man dra ett kort som jag till exempel, alltså en buss i dubben, då måste jag ju dra frikortet till exempel nu. Och så vidare och så vidare. Vad har vi för förutsättningar? Djurgården och Häcken spelar ju dubbelt. Ja. Möter varandra. Mm. Malmö igår kväll när vi spelade in det här blev klara. Mm. Så de kommer ha dubbel mot, vet du det? De kommer ju dubbla mot Gais och vilka är det mer de dubblar emot? Vi lägger den on hold. Ja, så kan vi har en till det. I alla fall. Ja. Gais, eftersom att de möter Malmö omgången, eller de lär vi också få dubbel, eller de kommer få dubbel. Gais får dubbel också, ja, precis. Och det är Västerås och Malmö. Ja. Ja. Och Elfsborg får vi reda på i Bonn. Som att vi spelar in där onsdag och de spelar sin sista kval. Ja, ja, det är en hel del lag som är ute och kör. Så. Och Elfsborg vann ju 1-0. Mm. 2-0 till och med. 2-0, nej. 1-0 då. 1-0. Det blev 1-0. Ja, okay. Kassem gjorde mål. Mm. Så jag vet inte om vi ska inte utgå från något där. Men med stor chans eller risk, vad man nu än tycker, så spelar även de dubbelt. Vad är er plan? Hur hårt går ni här? Det kommer... Jag har 2 fria byten nu. Mm. Sen får vi se. Jag är lite inne på om jag ska göra 3 byten redan nu. Mm. Och ta -4. Och sen kanske bara göra 1 byte inför nästa omgång. Eller om jag gör tvärtom. Mm. Vi får se. Och sen kommer det nog dammas av en dubbla kaptener i dubbelomgången. För det är det chippet jag har kvar. Så det är väl lite planen. Fylla på med så mycket som möjligt. Men även inte göra det för jobbigt inför omgång 24 sen. När det är ett gäng lag som blankar. Och då behöver de flyttas ut igen. Men att byta in någon annan spelare än från något av dessa 5 lag är ju no one. Nej, det kommer jag inte göra. Det är ju liksom Gais, Malmö, Djurgården, Häcken och förmodligen, eller kanske även Elfsborg då. Mm. Och grejen är att det är bra lag också. Hade det varit sämre lag som hade haft dubbelomgång så hade man kanske inte varit lika sugen på att plocka in de spelarna. Så är det. Men med Malmö är ju fortfarande svårt. Sen är ju som sagt Europaspelet slut när den här dubbelomgången spelar. Så det är inte omöjligt att vi börjar få se lite mer ordinarie lag som spelar där. Det borde ju vara slut på rotation i Malmö, kan man tycka. Det har inte gått jättebra. Nej, exakt. De har ju också förlorat poäng på det sättet de har roterat i sitt lag. Det är också ett landslagsuppehåll emellan omgång 21 och omgång 22. Ja. Så det ska inte heller underskattas med tanke på att det blir lite extra vila. Bara trycka i nu. Ja, nej, men för min del så blir det parkera bussen. Och det känns ju bra att jag fick plötsligt ganska många fler klubbar eller spelare ibland. Så jag kan sprida ut korten där och ändå känna då att man inte ligger för tungt på något lag när dubbelomgången är över. Så för mig så känns det ju toppen med så många klubbar att välja bland. Mm. Och vilka är det som kommer få blankers 24? Är det helt klart? Ja, men Malmö och Gais match i 24 flyttas ju till 22. Och går Elfsborg vidare till Europa League här nu imorgon, så försvinner ju deras match i 24 mot Norrköping och flyttas till 22, vilket innebär att Norrköping och Elfsborg blankar i 24. Ja, right. Går de till Conference League så spelar de fortfarande i 24. Exakt. Mm. Det är så jag. Det är ju lite, man måste hålla koll på det här. Ja. Det är lite, jag tror att Conference League har ingen inverkan på 24. Nej, det är så jag har förstått det. Och ja, det blir ju i så fall dubbel för Norrköping också i 22 då. Men det kanske inte är ett lag man prioriterar jättehögt dagsläget. Men samtidigt, alltså om Elfsborg får en dubbel där Norrköping är involverat. Då är ju det laget man kommer kolla på absolut mest. Mm. Ursäkta mig. Ja, nej, det är ju... Du ska ju dra en dubbelkapten och... Ja, det känns som att Hiljemark har ju fått sån otroligt fin start på sin sejour i Allsvenskan och Elfsborg. Så... Mm. De ser ju livsfarliga ut, tycker jag. Ja, får se hur många man kommer sitta på. Jag drar ju frikort och jag kommer ju gå all in. Så jag kommer ju sitta, kanske inte på 15, men i alla fall på 11 spelare. Jag hoppas nog på att få ihop 9, 10.
10. Och så hoppas jag ju för mitt fantasy helt enkelt att Elfsborg går vidare. För att kanske där man ser störst möjligheter att plocka poäng i en dubbelomgång. Mm. Delvis på grund av mötet, men framförallt på grund av form. Mm. Och givna elvor och spelare. Exakt. Vi är långsamma. Mm. Heter det. Så får det vara ibland. Som alltid. Vi ska ta an våra takes för omgången. Och vi kan ju börja med Gustavs. Som ser ut så här. Två Malmö-spelare, en gaisare, ordet ditt. Ja, tack. Nej, men som vi var inne på. Det här är ju lite rörigt det här med startälvor och så vidare. När vi är inne i en sån här period. Man får ju inte älvorna i Malmö till exempel här. Vilket är lite tråkigt inför dubbelomgången. Men det jag tänker är ju att i såna här omgångar där det är dubbla omgångar, man vill gärna ha så mycket spelare som möjligt såklart som spelar dubbelt. Vilket gör att det kan bli ganska dyrt om man ska dra till exempel ett frikort eller göra raka byten bara. Då är det ju alltid jättebra att ha billiga spelare från lag som Malmö till exempel. Mm. Och då har vi ju Nils Zetterström och vi har Hugo Bolin. Som är billiga för att spela i Malmö får man ju ändå säga. Det är sällan man får Malmö-spelare till sådana prislappar. Och de har ju dessutom fått bra med speltid på sistone. Zetterström har ju verkligen kommit in och tagit för sig. Och även Bolin också. Och speciellt nu när Nanasi är borta så öppnar ju det såklart ännu mer för Bolin. Och Bolins mål nu i veckan är ju otroligt fint. Ja, sen gör väl Taoli en stor del av det. Men... Ja, men det känns som Bolin också har tjänat på att Haksabanovic inte verkar ha kommit i form. Dessutom. Vilken chock. Ja, verkligen. Nej, så att det har han nog tjänat på också. Och kommer nog tjäna ett tag till. Nej, men exakt. Så länge han presterar så har ju Rydström väldigt få argument för att spela den latmasken. Mm. Exakt. Man ska vara hård. Nu fick han väl någon setback också i sin... när han försöker hitta formen. Så han blir nog borta ett litet tag. Nej, men sen är det ju alltid så där. Det är, som sagt, man får inte några Malmö älvor i de här. Men det är framförallt om 22 man kanske vill ha det. Men man får hålla ögon och öron öppna helt enkelt för att se vilka som kan tänka spela. Zetterström spelade ju inte senast, men att spela 90 igår mot Sparta Prag borta. Men som sagt, inför den där 22an så är det ett landslagsuppehåll. Och lite extra vila. Jag tänker att det borde ju öppna upp för att man, som vi var inne på, att det roteras lite mindre. Yeah. Så de spelarna tycker jag man ska ha i åtanke. Al Holmström då? Ja, nej, men det är ju, som sagt, nu vet vi att Gais får en dubbel. Al Holmström är ju också ett alternativ som har gått väldigt bra på sistone i Gais. Det självklara är ju såklart Lundgren. Men där har vi ju ett betydligt högre ägandeskap. Och vi börjar väl komma in i den delen av säsongen där man kanske vill börja jaga lite rankings, sticka ut lite. Och med tanke på formen där och man dubblar i 22an. Och dessutom ett väldigt fint schema som kommer efter sen som rullar på för Gais. Så tycker jag att Ola Holmström är... att ha i åtanke, förutom Lundgren då, som sagt är kanske den självklara, men vill man sticka ut lite så varför inte? Det är också spelare, alla de här tre, som liksom inte kostar särskilt mycket och det kanske är spelare som man med lite gott samvete kan sätta på bänken i exempelvis omgång 24 där det är lite blanks och så vidare. Det kanske inte tar emot lika mycket än att bänka liksom en Botheim eller en Tellin eller en Amassi om han hade varit kvar. Liksom. Så att, en formspelare i Al Holmström och lite mer sticka ut val jämfört med Lundgren. Ja. Ska vi för första gången prata om omgång 21 den här veckan och gå vidare till LLS takes här. Jag tror vi kommer att se fyra spelare och jag tror... Handlar om omgången som komma skall? Ja, men exakt. Det är ju lag som möter lag som jag tror är på ruinens brant nästan. Att Värnamo gör sig av med sina tränare. Ja, man vet inte vad som har hänt internt där, men det verkar jäkligt rörigt i styrelserummet. Man får känslan av att någon ordförande ska in och leka sportchef här och det brukar sällan sluta bra. Så jag tror att ett AIK som är på klar
klart på uppgång. Möjligtvis inte att Modesto är med här då om han blir såld. Men ändå, både Saletros och Pittas fick göra mål sist. Och man känner ju att AIK är på väg någonstans. De börjar bli sådär jobbiga att möta. Och defensiven såg ganska bra ut senast mot BP också. Trots att man hamnade i underläge så skapar inte BP särskilt mycket. Så det här är ju två spelare som alla vet är ju de som är involverade i målchanser och fasta situationer och så vidare i Saletros fall. Så jag tror att det kan rinna iväg där. Och sen har vi även HBK då, som gjorde sig av med den dynamiska duon Haglund och Pelle Olsson. Så att de ska väl gå mot ett modernare håll. Och frågan är ju om det är rätt läge att göra det inför en höst där mattorna börjar bli tunga. De gräsplaner som finns kvar och så. Men jag får känslan där också att de inte riktigt vet vad de håller på med. Att det kan sprida ut sig på dåliga resultat här under hösten. Så att Mjällby på bortaplan känns... jag ser även där att Mjällby som bara öser på kan få till en riktig pangträff här och vinna med ett par bollar. Och då var det två bra val tycker jag i Bergström och nya... Stavitski, ja. Mm. Exakt. Han gjorde en jättefin match i senast då och 1+1. Så han känns svårpetad och Bergström spelar så... Det kommer inte vara många som hoppar på där heller ännu. Nej, han som valde av 0,5%. Ja, så det är inte så konstigt. Ingen visste vem han var. Nej. Men det kan vara ett bra val. Kommer man hoppa på AIK eller Mjällby nu då? Jag kommer nog ha svårt att göra det. Eftersom jag kommer behöva byta in dubbelspelare. Men säg att man ska dra ett lånelag i dubbelomgången till exempel. Mm. Då skulle man absolut kunna göra det. För det är nog säkert många som ska göra det. Så det behöver inte vara dumt alls då. För då behöver du inte tänka på 22an ännu. Mjällby är ju absolut AIK då. Det finns ju en spelare AIK som vissa har som har varit lyckosamt i Modesto. Pittas och Saletros, vågar man röra där igen? Pittas, alltså det ryktas ju knappt om honom längre ut. Och blir han kvar så kommer han ju vara lika given som han har varit hittills. Mm. Och han är ju, var ligger han, trea i skytteligan. Ja. Så att, blir han kvar är det ju ett jättebra val igen tycker jag. Jag ser det nästan omöjligt att de säljer honom, för då har de ingen ersättare. Nej. De kan ju inte värva längre, så det hade ju varit hål i huvudet. Att, vem då? John Greppi. Man glömmer bort stackars John. Men de här 5 minuternas inhopp, man får inte direkt känslan av att han närmar sig spelet. Nej, så blir han kvar så då skulle jag absolut kunna tänka mig att sitta på honom. Entré FTLY görs i samarbete med Rekat och Klart. Och jag har ett speltips till er. Jag tror att AIK fortsätter sin fina trend. Och nu möter man ett IFK Värnamo som har gjort om på tränarposten. Och det känns inte som att alla drar åt samma håll där. Helt andra bullar i AIK som hittat formen. Och även om Modesto ser ut att säljas så tror jag att de nöter ner Värnamo här. Den får ni till 2,17 hos Expect. Tänk på att du måste vara 18 år för att spela. Och har du problem med spel så finns stödlinjen.se. Vi har några nyförvärv som har värvats i dagarna. Jag tycker vi tar en titt på dem innan vi tar Snäckes Take. För jag tror de två sakerna korrelerar lite. Ja, 4 prislappar vi kanske ska ge ut här då. Mm. Vilken av dessa spelare tittar ni på först? Eller vem är närmast ert lag? Innan vi går och tar oss an vad vi tror de kommer kosta. Alltså, det är en gammal fantasyfavorit såklart. Det är Lars Olden Larsen, får man säga. Honom fick man många fina stunder med när han gav sig. Jag började, tror jag, förra säsongen med honom. Ja. Han var underbar att sitta på. Ja. Det var han och, om det var Benny Traoré kanske. Mm, kan det ha varit. Båda två satt man på och fick bra träff. Ja, det var ju Häckens fronttrio där. Det var väl Benny Traoré. Sadik var väl fortfarande kvar då också. Och, ja, jag vet inte om Jeremy var kvar då. Nej, det var ju de tre. Och Larsen, som sagt, var ju... riktigt trevlig. Jag kom faktiskt inte ihåg vad han kostade då. Var det 8,5 kanske? Ja, jag för mig att han var lite billigare i alla fall än vad Sadik var. Det var han nog. Men ska man, med tanke på det här, så jag tror väl inte att de som står bakom spelet har glömt hur bra han var då. Så att, man kanske kan frågan tänka är hur snabbt har spelarna kommit in i spelet? För mig så är ju, jag vill ju ha han i mitt frikort jag gör. Ja, det förstår jag. Och jag tror Stavitski han ju in, tror jag, inför den här omgången i Mjällby. Så han är inne, tror jag. Så han är inne nu, ja. Så de bör ju hinna in inför 21an.
i alla fall. Ja, det måste man ju annars. Det kan ju vara ett ganska trevligt byte att göra också. Alltså, ja, men i ett frikort till exempel. Men mina Inossa verkar ju vara på väg att säljas. Ja. Och då är ju, kan ju vara ganska lätt att göra det här stilisbytet. Och, ja, det kändes som att Larsen blev klar. Och sen ringde alla journalister och frågade om Inossa är på väg någonstans. Och sen bara förlödade det. Om... Det gick väl att lägga ihop 1+1 där. Ja, han spelar väl Europamatchen och sen... skickar de honom, antar jag. Ja. Det är inte redan är klart inte innan, men där finns det väl en plan, känns som. Mm. Ja, Larsen är helt enkelt högaktuell. Vilken poäng kom, eller vilken kostnad kliver han in på? Han lämnade, vad kom vi fram till? Att han kostar 8,5? Ja, men något sånt om jag inte minns fel. Men kan han gå in på... en 9 då? Ja, vad kostar Inossa? Ja, han var väl... jag har inte ägt honom så mycket. Så men går han in på samma bara? 8,5 tror jag Inossa kostar. Ja, det är väl inte omöjligt att han gör? Nej. Nej, det är inte. Nej. Det är inte. Nej. Men det känns också konstigt att han måste kosta mer än vad han kostade när han kom till spelet senast. Ja, ja, kanske. Eftersom att han gjorde succé. Ja, men vi har 3 spelare till. Oskar Uddenäs. Vad säger vi där? Är också en spelare som tillhör Häcken. Ja, som jag tror vi kommer komma in på det lite mer sen. Men som jag tror kan bli Modestos ersättare ganska rakt av. Och han har ju till skillnad från Modesto visat att han är bra i allsvenskan förut. Så att jag tror nog att vi kan gå upp 0,5 en miljon dyrare än vad Modesto kostar. Okej. Okay. Så att han kan nog gå in på, jag säger 7,5. All right. Känns som en bra gissning. Ja, det känns ganska rimligt faktiskt. Valakari, Clemensen. Valakari har vi inte alls lika mycket på. Nej. Förutom att han har bra siffror i klubban han har spelat i innan. Både mål och assist. Så att tittar man bara på det skulle han kunna bli ganska dyr. Men det beror också på vilken roll AIK använder honom i. För det verkar vara en 8-10. Någonting sånt. Han kanske man inte tar i frikortet. Nej, där är det nog mer att avvakta. Ja. Och längst ut till höger då? Ja, den är också spännande. Alltså. Mm. För det är många värvningar till Sverige som blir bra från danska andra ligan. Och här har vi en nummer 9 som ska in och konkurrera med Erabi. Som Dennis Gyll gjorde innan. Men där kan nog prislappen bli lite lägre. Och skulle han se bra ut så kan det nog bli ett alternativ. Sen så med tanke på Erabis marknadsvärde så känns det som att det ska till en del innan han blir petad. De vill väl sälja honom i vinter kan jag tänka mig utifrån allt tryck som är på honom och från agenter och så vidare. Ja, nej, det är klart det är svårt att, att sätta honom åt sidan. Ja. Får väl se. 6,5 säger jag. Ja, men det är nog bra. Alltså, jag tror också att han blir billig för att det är en tydlig tvåa till en början. Ja. Vi tar vår sista bild, Snäckes bild och spelare. Och ja, de var i bild precis, men du har lite mer att lägga ut. Ja, och det här bygger lite på att både Modesto och Inossa säljs innan fönstret stänger på lördag. Vilket jag tror de kommer göra. Och då tror jag båda de här två går in som raka ersättare för de två spelarna. Och då tycker jag helt plötsligt de blir jätteintressanta i spelet, speciellt Olden Larsen som kommer att ha dubbelomgång som kommer. Så att blir Inossa såld, då är jag nästan inne på det raka bytet, bara att gå i sidled. Och Uddenäs kommer, jag är rätt säker på att han tar Modestos plats också ute till höger och går in där. Och då tycker jag också att han blir intressant. Åtminstone för dem som kanske inte har ett lånelag i 22an. Och kan plocka in honom nu inför Värnamo. Kanske redan där. Eller i omgången efter dubben. Men vad kommer de i för fysisk form då? Kan det vara något skrämmande där som gör att de jag tror inte börjar på bänken? Uddenäs verkar vara i rätt bra form. Vad jag hört. Olden Larsen har jag mindre koll på. Men ska han vara plocka in honom på ett lån nu så lär han ju vara i bra form. Och bör kunna gå in fort. Så det av nyförvärmen som har kommit tycker jag de två är intressantaste. Ja. Åt en kompis frågade jag då, om ni hade haft frikort inför den här omgången, hade ni lagt in Olden Larsen i ett lag? Ja, blir Inossa såld, det gör jag det. Då hade jag gjort det. Blir han inte såld då? Då är det mer läskigt. Men någon, kommer deadline stänga innan fönstret? Alltså fönstret och fönstret. Det är väl... Ja, det borde vårt fönster stänger lördag förmiddag.
Fantasy. Ja, ja, det är väl lördag kväll då. Mm. Transferfönstret stänger. Mm. Okej, okay. Men om jag sitter där klockan 11 på lördag morgon och nosar fortfarande spelar i Häcken. Då hade jag inte gjort det, men det tror jag inte han kommer göra. Nej. Nej, det känns väl tveksamt. Ja. Men det är också, det brukar ju kanske ta ett tag innan folk hoppar på de här nyförvärven också. Så man har lite chans nu. Men, ja, men lite så. Man kan ju skapa sig en liten fördel. Ja, men det handlar om att snabbfota det nu. Ja, men så är det ju. Och våga framförallt och liksom ta de besluten att nu plockar vi in en spelare som vi inte har gjort en minut i Allsvenskan den här säsongen. För att skulle säga att de gör en eller två bra matcher här direkt. Där liksom man tar poäng, då kommer ju folk hoppa på dem. Så att det finns ju en möjlighet att skapa sig lite edge liksom, direkt. Ja. Fint! Trots frånvaro så har han skickat in sitt bidrag. Vi går till Blommans bindel. Tjena gubbar, liten semesterhälsning här bara. Veckans bindel kommer landa på Elliot Stroud, möter sämsta laget i serien på hemmaplan. Halmstad kickar tränaren för bara någon timme sedan jag spelade in det här och Stroud är nästan garanti på 90 och med den positionen han nu har i detta Mjällby så bör man ta chansen. Bra chans för nolla och bra chans för poäng. Ja, där fick ni se Andreas Blomdahls tankar. Det är kul när han spelar in video för han har en röst i studion. Mm. Men när han ska göra så här, då blir det något annat. Ja, det fint, han går upp lite i tonläge. Men det här är en kul bindel. Det är en Blommans bindel av rang. Det är liksom så här han jobbar ju. Ja, man blir ju, när man hör det först känner man ju så här, ja nu ska han ut och ut och hitta någonting som ingen annan tänker på. Men alltså i, när man tänker efter så är det en bra bindel faktiskt. Mm. Den behöver inte vara dum alls. Du har vänt lite på 40 sekunder. Första reaktionen var, om vi ska välja, herregud. Ja, men det är det jag menar. Man, ska svår man tänker att han nu ska hålla på att sticka ut. Ja. Nej, men den är ju, alltså, han har ju väldigt enkla argument. Ja. Men det är så här, han spelar 90, ja. Säg typ fem spelare till som man vet gör det. Det är jättesvårt. Mm. Han spelar i Mjällby, de möter det sämsta laget i serien. Mm. Han är försvarare. Spelar han har gjort anfallare. Väldigt mycket poäng det senaste. Ja. Han är försvarare i spelet men spelar anfallare. Ja. Precis. Alla kommer ha Elliot Stroud som kapten i slutändan. Jag tycker den är klockren. Jag är ju som jag var inne på det. Jag tror ju god chans för en slakt faktiskt att Mjällby vinner med stora siffror. Mm. Ja, men det är bra. Jag brukar vara lite så där. Jag tycker det är lite läskigt att sätta bindel generellt på försvarare i som sagt nu är jag anfallare i verkliga livet, men i spelet så är han ju försvarare. Jag tycker det är lite läskigt att göra det. Men samtidigt så är ju argumenten är ju bra liksom. Mm. Och det finns ju god chans på offensiva returns dessutom. Det, så att ja, spännande val. Mm. Ja, jag får se. Jag kommer ju förmodligen inte, jag har ju inte Stroud. Då får se om vi plockar in honom. Men samtidigt, jag kan ju inte ta in bara dubbla omgångar. För det har ingen som spelar 24 så. Kommer han in och kan bli en kapten där kanske? Han har ju lite känsla för Stroud också. För han bytte in honom inför förra omgången. Mm. Ja. Och så fick han assisten direkt. Ja, så sent om sida. Han är varm i kläderna nu. Ja. Vi ska återgå till matcherna som komma skall. Men vi tar en titt på tabellen först. Oj. Grå pil. Ja, det har ju skapat det här gapet igen som vi du som kan har pratat inte säga om. Så varannan vecka. Du blir av med gapet och så skapar du gapet. Ja, men jag blir av med det. Jag öppnar ju upp för att ha en okej omgång. Och sen sticker jag iväg lite grann. Bara för att kunna varva lite grann. Faktiskt bästa omgång av alla här. Ja. Mm. Nej, men vi är det 3 eller 4 omgångar idag nu, tror jag. Ja, det tror jag med. Men i förra tappade du ju över 10 poäng, tror jag. Ja. Du ledde med 16, sen ledde du bara med några få. Och nu leder du med några goa igen. Ja, nu har vi 12 ner igen. Ja. Mm. Det är tråkigt att tabellen har liksom varit ett segment där vi går igenom vilka våra tittare som är bäst. Mm. Och sen är det tyvärr några panelmedlemmar som är allra bäst. Så det är liksom gått dit. Men det känns som många gånger nu som man känner igen i princip alla lag i den här topp 10-tabellen. Mm. Och vi får väl helt enkelt se vem, alltså det handlar lite om vilka chip folk har kvar nu, tänker jag. Det är där jag är lite... Ja, jag tror så hårt investerar kanske inte att du har kollat vad alla de har. Nej, men jag ska göra det faktiskt. Bygga mig en bild av hur du ska arbeta för att stanna som etta. Mm.
Ja, vi kollar på kommande och så kanske vi diskuterar lite mer kapten och lite vilka elvor vi får. Kalmar spelare har nog inte en jävel guy-spelare. Kanske någon Värnamo, icke AIK, kanske Modesto. Det är elvorna vi får. Mm. Inte jättetacksamt Modesto, kanske. Som att... Modesto skulle jag ju inte ha kanske. Men troligtvis är såld till den matchen. Ja, men det jag menar av AIK-spelare som folk just nu sitter på. Nej, men så är det absolut. Väl Modesto. Ja, men där skulle man kunna tänka sig ett kaptensval. Sen är det ju Europaspel och rotationer på en del här som gör det lite läskigt. Är du syn på kaptensval i AIK? Ja, nu kommer jag nog inte byta in någon i och med dubben som kommer. Jag har inget frikort eller lånalag kvar, så jag kan inte riktigt backa mig själv där. Men sen ska jag köra Besara för fjärde gången gilt här, så kanske det smäller till mot ett blåvitt som är på någon spa nu. Jag vet inte hur bra det är för. Också väldigt typiskt blåvitt när de är så här dåliga att de hemma mot Bayern i alla fall tar en pinne. Ja, det är inte alls omöjligt. Nej, faktiskt. Såklart. Känns det som att det är många som kommer landa i Besara i en ganska på nytt lurig omgång gällande kaptensval. Och Hammarby har ju ändå, de har ju ändå vunnit lite på bortaplan nu faktiskt. Ja. Så att det känns som att det är många som kommer hamna där faktiskt. Det känns lurigt igen med kaptensval. Tycker de med... Är det Traoré eller Touré? Touré. Ja, nu ska jag lära mig det. Men de har ett omställningshot på ett annat sätt numera som gör att jag tror de kan hantera en sån typ av match där det blir mer fysiskt spel bättre numera med en så pass skicklig spelare. Så jag tycker att det är väldigt mycket som pekar uppåt fortsatt i Bayern även om de har en svår bortamatch. Mm. Känslan är väl lite att likt den omgången så kommer alla sluta mellan 40 och 60 poäng. Ja, det är nog känslan. Malmö-Djurgården är ju intressant, den matchen. För det är två lag som en bindel brukar kunna sitta på. Mm. Men det är väl inte många som kommer våga göra det den här omgången. Nej, och vem fan spelar? Nej, det är det i också. Båda lagen. Men det öppnar också upp för att det blir lite... Det kommer nog bli olika bindlar den här omgången också. Som det har varit senaste omgången. Mm. Mm. Och jag som behöver ge ett frikort inför dubben som möter de två varandra. Mm. Ja, det blir 20 poäng nu och kanske 120 poäng nästa år. Mm. Ja. Ja, Djurgården roterade ju friskt får man säga i Allsvenskan. Nu spelar ju de mot Maribor här, men det känns ju som att de ändå kanske hade, med tanke på rotationen i Allsvenskan, hade lite ögonen på Malmö-matchen också. Så vi får väl se om Djurgården roterar så mycket. Jag tror ju att Djurgården och Malmö försöker ställa upp med bästa möjliga lag i Allsvenskan. Men lurigt att sätta en bindel där naturligtvis. Mm. Det är jättesvårt. Men jag tänkte på en Gais-bindel då. Kalmar hemma. Ja, det är väl egentligen Gurra man kan sätta den på. Ja. För att han ändå faktiskt... Får 8 poäng. Ja, han har börjat göra lite mer poäng. Men det är också en tillfällighet känns som. Jag tror det är tillbaka till 4 nu. Men annars är det någon av anfallarna. Du får ju startelvan, men... Mm. Han får ju max 80, förmodligen lite mindre minuter, men och Gais har ju problem med målskyttet, så i mitt ärliga svar är att nej, det är inte en så bra bindel tror jag inte. Mm. Det är läskigt också såklart, det är alltid jobbigt att sätta en bindel på de första matcherna. Men i dubbel, dubbelkapten, kan man säga för lite med Gurra, vet man att man i alla fall får på två matcher, ja men du kommer få 25 poäng där. Ja, men det är inte helt dumt. Nej, absolut. Det är om det. Jag tänkte avsluta det här. Jag tänkte fråga om det känns inte som jag missat något. Va? Det känns som att vi den här omgången är lite, vad ska man säga, en språngbräda till nästa. Ja, den ska göras bara. Den ska göras bara. Ja. Var landar vi? Strål kapten? Jo, inte omöjligt. Men jag är trött på Besara binden faktiskt. Mm. Jag tror den har varit. Jag har haft den där 3 omgångar. Av senaste 5 kanske. Och fått en assist eller något sånt där bara. Mm. Så att lite trött på den. Kan hamna där bara för att jag är rädd om min position. Men det vore kul att sätta den någon annanstans. Mm. Ja, jag har ju Straud så bra. Givet. Bra tips. Fan vad Andreas lurar oss. Ja. Vi kollar en video på 30 sekunder och sen är vi alla som Straud. Nej, jag köper inte. Nej. Ja, jag, det känns väl som att Besara ändå... Aha. Någonstans är liksom det rimliga valet för egen del. Även fast jag håller med om att det är småtråkigt. Så
ja, det kanske får bli så ändå. Mm. Ja, jag har fan ingen aning. Jag har ju ett helt nytt lag till kommande omgång. Så vi får se vem som ser. Renovera. Det är inte för spelare. Nej, exakt så ser det ut. Tack för idag. Tack själv. Tack, tack, tack. Och tack till er som tittar. Lycka till i den här omgången inför nästa. Ja, då ska vi ta stora poäng. Men så länge får ni ha det så fint. Ses nästa onsdag.